Men det här området är lite bättre, jag tänkte. Ja, det här var mer det jag hade på bilden. Ja, men kolla långt fram, det är bara skyltar överallt. Ja, folk. Ja. Det kanske bara för att komma och se det här bilden mest. Liksom. Nu handlar det bara om att vi ska hitta mat. Ser du mat? Nej, men det måste väl komma, tänker jag. Hittar ni någonting? Ja, men det är ju bara kläder och så. Vi är ju ute efter mat. Vi är hungriga. Ah. Where's the food? Finns det mat? Jag tror vi gick på helt fel gata för det. Ja, men nu kanske vi kommer till en annan gata där vi kan ta in på här någonstans. Ja. Jag vill äta fisk. Ja. Okej. Viktor, nu ska vi prova saken. Vi äter kyckling och vi äter kött. Nu måste vi prova fisk. Vad syns han? Fisk. Nej, det är sushi. Nej. Jag vill ta någon annan. Men, vad är det här då? Vad har de här? Är det mat här? Det är fisk. Spring här på dig. Ramen tyvärr. Åh, vad ska du? Ramen tog. Nej. Det är någon speciell sorts. Vad är det där? Svart. 아, 식당은 안 정하고 그냥 뭐 먹을지 메뉴만 정하고 지금 홍대를 정처 없이 떠다니고 그러네. 있는 거네요. 그러네요. 알면은 딱 갈 수 있는데 네네. 모르고 그냥 해산물집 찾으면은 또 그게 나오나. 야, 해산물 하는 데가 있나? 좀 있긴 나만. 아, 정확해요. 아무거나 먹질 않아요. 뭐 먹었어요, 옛날에? 아이, 배고플 텐데. 나래. 엄마는 룸따를 못... 레전드 고른다. Jo, det är en väg. Ja. Jag tror man kommer tillbaka. Ja. Nej, men det är helt vilse. Vi vill ju bara få något att hända. Men... Ja. Först sitter vi och hittar någon fisk nu. Då. Det här är... Det är ganska komplicerat. Tycker den häsamboll... Han har en hamnång till en pendelpån och polman. Nej. Oh, 방값 방탈출 아까 오면 거기잖아. 돌아오세요. 알람 나 애견이 아니라. 여기 뭐야 홍대 벗어난 거 아니에요? 여기 어디? 여기는 아파트다. 나 누빌 만 봐. 이게 뭐야? 아, 뭐? 뭐? 저게 이제 lite efter. Vi behöver protein. Bygga upp musklerna. Vi har brutit ner nu. Känner att mina ben håller på att bryta ner den här backen. Det är inte så farligt alltså nu, men det är imorgon det kommer kännas. Men baksida lår kommer ni nog ha imorgon med sparkarna. Ja. Det här samlet mokketta hetsinka tack bakor gane jag tar amok. Tidanio. Det här samlet mokketta hetsinka. Rörelser. Här ser det ut att vara seafood. Här måste. Här ser det ut att ha fisk. Här har de allt. Push out of the way. Hello. Hello. 정확하게 해물 요리라고 써 있네요. 야. 그러니까 괜찮을 것 같은데요. 아휴. 그러고 왜 한 미니. 아, 네. 하베. Grilled seafood, grilled shrimp. 어, 진짜 너무 띵. This is yeah, this is two people more can be. 아, 저거 맞아요. 처음 볼 때 사실 이해가 잘 안 가기는 해요. 우리나라에서 식당 가면 그냥 1인 1메뉴 시켜서 근데 한국에서 그거 좀 양이 좀 많을 것 같은데? 맞아. 그래서 이제 2인 이상이 조금 어색했을 수도 있네. 알았어. Jag fattar inte det med two people or more can be ordered. Jag sa du behöver ett porter och två eller större för att beställa det. Ja, okej. Så det är mer som en så här. Ja. Då ska jag ha grilled fish, tror jag. Det tror jag. Det är... Skulle du ta en grilled fish? Mm. Jag tar en grilled seafood, tror jag. Men om vi tar de tre på råken, då? Ja. Kan vi ju äta av varandra. Ja. Fast en grilled seafood. Ja. Så vad gör jag? Så vad gör jag? Bra, Jakob. Ja, se hur det funkar. Tar det inte. That one. That one. That one. Yeah. Is this like you like? 다 피하는데 먹고 싶어 하네. 그러니까.
Vi provar någon. Jag får jobba alltså, jag menar vanlig restaurang, jag har inte provat någon. Nej, så för mig spelar det ingen roll egentligen. Ja, men leva med bläckfisk och skorpioner och... Tänker du äta bläckfisk? Alltså, det känns... Ja, alltså jag kan, men då får du också äta den. Okej, om du gör det... Men nu är det känslan liksom... Vi kan spara det tills det verkligen händer, okej? Okay. Men insekterna lever inte, hoppas jag. 전형적인 친구들의 대화다. 너 먹으면 나 먹게. 너 먹으면 나는 먹지. 네가 먼저 먹어. 아, 몰라, 네가 먼저 먹어. 네가 먼저 먹으면 나 먹어. 너 먹으면 나 먹지. 비슷할 인게 또 드릴게. 아이, 맨 그래서 쉬어비 뭐 뭔데요? 또 뭐 해도 열. 열이 그래. 네, 펀스. 그러면 이제가 어색하네, 이제. 맥큐. 아, 그 테스트 좀 해보러 나 할라. 테스트. 야, 맛있더라. 야. 막상 하려니까. 그럼이 많아요. 떨려. 말 오늘 좀 터야 되는데. 야, 뭐해? 가잖아. 어머니, 이거 가잖아. 맥주. 맥주. 세트. 맥주 세트. 브로 빅토. 이런 스타벨. 아, 아 귀여워. 아, 또 옆에서 칭찬해줘. 잘했어. 오, 좋았어 하고. 살렸던 우리 몰티단. 아, 그렇지. 잘못 fel, Victor. 네, 아, fick ju 3 glas. Fick 3 glas. 2. 아, 저 2 räcker. 아, 이제 kommer de. Nu kommer de, pojkar. 오호호호 낙지인가? 아 움직인다. 야우 대박이다. 크다 낙지도. 맛있겠다. 아 오호호호. 어 그래. 아 그래. 아 그래. 아, 왔어. 봐. 또 콕. What? 그럼 här ska vi äta. Så att ja. Ja, nu kör vi. Det är inget tvek nu, vi bara kör. Nej. Ta en som vigglar mycket. Ska vi verkligen börja med? 걔는 유독 더 유독 많이 움직여. 싱싱하긴 하다. 네. 오케이. 아. 아, 저걸 왜 시켜가지고? 어우, 좋아. 막, 나도 세 핀트. 아, 약간 이제 폰 더. 잘 비지도 않아 낙지. 유, 젓가락 이렇게 막 감기잖아요. 우. 아, 걔는 누, 허양. 너 옆에 있다. 난 기기를 봐라. 야, 난 내 허알 쓰면 블랙피스키. 포트레이 보이가. 아, 엣, 오. 이게 좋더라 난 키노블러 혹. 어 소이 다들 받을 수. 아 근데 지구사 먹어야 되는데. 아 벌써 불통이야. 아 벌써 불통이야. 인생. 아유 낙지. 아유 낙지. 아 민낙지. 그렇게 맛있게 랩은. 그렇게 맛있게 랩은. 난 hatar dem sugar pasta, det är jätteäckligt. Så här tänker jag bara... Men så här uppe i gommen bara... Ja. Har du ätit något levande förut? Sällan äter jag någonting som rör sig faktiskt. Oj, oj, oj. Bra jobbat, boy. Ja. Alltså, det smakar ju. Men sen smaken var det absolut inget fel på. Nej, men sen det är sesamfrön. Det var så långa, det är svårt att få igen dem. Det var jätteweird när du rörde sig på tungan. Han, kolla. Han sitter, alltså, han suger fast. Mm. Jävla stark han är. Det här är bland det underligaste jag har ätit. 방송 나온 낙지 중에 제일 센데?
명진보다 싱싱한데? 야콤 계속 먹어. 그래, 아, vi har kommit att äta upp alla de här. Nej. Tyvärr. Det var ju fränt, men... Ja. Oj. Alltså, titta. Nej, liksom Davy Jones. Oj. Vad gör? Oj. Vad gör? Har vi beställt en sån där? Vi beställde ju seafood. Ja. Ja, den hör till det här. 네. 연포통이야? 구이가 버터에다가 오, 맛있겠다. 야. 아, 근데 저걸 처음 보면 좀 잔인하다고 느낄 그치, 수는 있을 그치, 것 그치. 같아요. 너무 써. 아, 해들 밥 너무 써. 그냥. 써. 네, 열해. 열하다. 내가 밑락. 가 du äta allt? Alltså jag tänkte liksom att det var små portioner. Ja, men det här är jättemycket. Vi har ju beställt in mat till 106 personer. Ja, jag vet inte varför vi tog så här. Hungriga är vi, men alltså det är... Jag vet inte hur jag ska... I Sverige är det liksom... Det var liksom lite mitt och ditt. Ja. Och då ställde liksom in och så... Jag hade ju räknat att vi beställt en rätt. Ja. Vi hade... Jag tänker bara att det är som vi är hemma, du bara beställer en rätt till sig själv och så. Kutja. Ja, plus att då behöver man inte, om alla tar olika så kan man ju... Mm. Men det var inte riktigt vad, när man tänker såhär seafood. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Någon mästi, någon mästi. Oj, ja, klart. Nej. Åh. Ja, det var ju gott. Bara undanhållande, 전복에 낙지면은 뭐 아 좋지. 몸이 제대로 받지, 저런. Ja, jag har tagit på tok för mycket mat. Ja. Du ser ut som att någon har ätit lite av allt i alla fall. Ja. 왼발로 차느라 많은 고생을 했는데. 힘들었지. 뭐야? 야, 뭐야? 이 슈퍼메트리아람. 뭐야? 요, 아시아. 무슨 리가 메트 좀 이거 오늘 비익 프론. 이걸 보아서 나 샐러드. 응. 땡이야. 이 känns som att man ska. 오, 맨 헬레굿. 아, 표정 너무 좋다. 뭐 har vi gjort? Oh. Vi kan inte ens beställa mat. Oj, ja, klart. Oj, ja, klart. Tungan är 4-5인분 되지 않나? 그렇지. Ja, det här vart... Okej, men nu har vi lärt oss i alla fall. Beställ inte som hemma i Sverige. Nej, sjuka mängder mat alltså. De enda... Liksom... Den är god. God. Jag har bara öppnat en hand. Ja. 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 Jag vet inte, kan du ta? Ja, tack. Jag vet inte skinnet då. Nej. Ja, det var god. Fisken? Ja. Ja. Ja, men att den smakar... Kopchiri är det mest maistinnande. Vem har startat den här kopchiri? Kanske så att det var fullt på bordet. Ja, att vi inte... Och Victor. Kaffe hade varit nöjd sen. Ja. Pratar inte du om något djurkafé? Det är gott allting. Ja, ja då. Nej. Den här vanliga julkarre. Åh, nej. Det här är så gott. Okej då. Vad tycker vi gjorde? Alltså, vi har inte gjort...
Alltså, vi har inte gjort det så att det ser okej ut, men vi har gjort ett tappert försök. Alltså, det här var ju... Ja, det var inte så lätt. Ja, men starkt jobbat. Ja, det var väldigt intressant spännande. Nästa gång beställer vi en. Vi måste ju gå vidare också. Ja. Kaffesuget kommer. Ja. Men då beger vi oss. Ja. Pika. 아, 영양 보충 제대로 했어요. 운동하고. 이거 피카. 피카로. 아, 피카 타임으로 가고 갔다. 근데 오늘은 뭐 그냥 정처없이 가는 게 아니라 다 정해져 있네요. 어디 갈지 좀 정해 놓고 가는 그런 날이에요. 우리 좀 저 네 먹고 네. Vi ska ditåt. Ja, vi går upp. Höger. Vi gör så här. Vänster. Vi ska in. Vi får gå. Ta iso. Händerpunkt. Åh, kom och säkert. Händerpunkt nummer 2. Vi ser ju vägen på. Ta något till kaffet kanske. Så jag gått till två där. Vet du redan vart det ska? Ja. Tror vi kan gå upp här. Vi kan gå upp här. Så, jo, vi ska. Var det sån ro? Ja. Inte. Den. Ska vi igenom? Nej. Till Mörkhead Café. Ja, men jag vet inte. Nej, det här är ju en bar. Men, nej, men jag tänkte... Det är väl bara reklam, eller? Men här är ju Raccoon. Va? Va? Är det här? Ja. Här står det ju Mörkhead Café, alltså. Det gör ju det. Jaha! Jag kan ta upp det. Det finns typ några typ hundar för hund, men annars är det ju... Jag tror inte man ens har en surikon. Nej, du får inte ha sådana djur i Sverige. Alltså. Nej, det är liksom... Det är olagligt. Mm. Så det hade ju varit bara för den sakens skull. Ja, det måste vi gå på. Jag tror inte att vi kan lägga av. Då ska vi väl in här då? Här är Evan Style. Victor가 좀 가고 싶은 곳이에요, 뉴욕에. 뉴욕에 피카네요. Här har vi aldrig hittat hit. Hello. Yes. Jag kan se vad. Man katter och... Alltså, kolla på det här. Ja, typ en sån här fjällrör. Vi får flytta er sen. Du ska mig och kisja. Ja, så är det sjukt. Sjukt sjukt. Åh, sjukt sjukt. Åh, sjukt sjukt. Åh, sjukt. 오, 귀여워. 쟤네 진짜 저런 애 많았어. 아멘 헤리. 아서 콜라 보러 가. 굴레스야 세팅. 아야. 진짜 귀엽다. 나 홀리. 지금 다 헤마 리오빠 생각하면. 아, 그럼 시타. 시타에서 콘스트 타고. 시타 보러가. 근데 예쁘지 않다. 예쁘죠. 그 라코비 미역국. 아. 야, 알레. 왜 배설을 나봐. 아, 대답 안 해. 그럼 뭐 포인 카페 알아. 뭐 배설라 좀. 여기 같은 데 있는데. 좀 하여 좀 드릴까? 만. 야. 요 뭐 너무 카페. 뭐 다른 데 서리 뭐 하는 거야? Ska du beställa? Ja, till det vanliga kaffet. Jag kommer. Vad du säger? Ja, de heter... Vem var det? Det är Aslof. Nej, det är inte. Så de heter nog... Genetter. Åh! Åh, vad olor. 그냥 막 올라오네. 빅터 약간 쫄았는데요. 잘 어울린다. I'm the king. Jag är lite väldresserad. Ja, ja. 우와, 저렇게 그냥 뛰어댕겨. 겁을 안 내는구나, 사람은. 아유, 귀여워. 와, 겁이 없네. 우리구나. 코싱 분은 캣띠우는 것보다. Sen så vill jag in i buren där med The Meerkat. Ja, sitta där. Får se om de vill komma fram. Var är det? Ja. Får man gå in där eller inte?
Nej, det tror jag kanske inte vi får. Var skulle vi gå in? Jag vet inte. Det här är helt sjukt. Ja. Japp. Mm.즐거운 수 가봅니다. 약간 어색해 지금. 야 신기하다 이렇게. 약간 근데 야생다. 오 사람을 되게 안 피하는구나. 패트릭의 인기가 제일 많은데요? 꿀이 좋았다. 아주 둘이 아직 스키프 시트 앞에 있는데 수리콧 바비스 아래 knä. 야, 이 해리 헬. 이 해리 블랜드 굴레스 야 유. 야, 이 해리 뭐 이런 거 뭐 바비스는 이 아들이 좀 좋았다. 포기해서 쉽게 그래 보세요. 너 매, 아주 sjukt söta. 야, 눈이 풀려서 그치 아침에 태권도 하고 초점이 없어, 초점이 없어. 식곤증이 싹 밀려오죠, 이제. 두 와 mjuk i pälsen. Du var mjuk och skön. Oj, oj, oj. Alltså de hade mycket mer päls än jag trodde. Ja. Alltså jag trodde de var mer, ska vara mer slim. Ja. En ny kyrka. Det är små Timons av jorden. Ja. Vi har ju bara en pumpa. Ja. Eller det kanske är det. Det är ju Timon i namn. Ja, Timon går på mig så Timon är mjuk i kyrka. Ja. Du menar Timon kanske är deras idol. 감성적이다 친구들이. 아유. 원수리 컷 헤드 팀원. 아이. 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 묘하게 짜네. 아이. 빨리 그래. 아이 오케이. 왜 빅토한테 말해? Ja, han är arg på mig. Han jobbar på. Ja, då. Hakuna Matata. Jag undrar vad de heter, om de har namn allihop. Alltså, vilka djur. Domsimi dama isse. Alltså, hela djuret är ju bra. 간식이라도 줘야 되는데. 우리 핑 두 번째 있겠네. 야. 헤이. 헤이. 헤이, 쉬한테 믿자. 진짜 한 마리 더 하나. 어, 한가요. 자, 우리 민 럭이 알아봐. 아, 여기 빅터가 오고 싶어 했는데 그리고 마음도 몰라주고 미역캣들이 물리고 할퀴고 이렇게 잘 Det var bland det sötaste man gjorde. Vill du adoptera allihop? Ja, så sjukt söta. Ja. Just att de har såna här kafén här. Man skulle gå upp. Det är ju helt rymd när kuri torosil ko katte. Och det här var det var nog höjdpunkten idag nästan. Eller ja, fast taekwondon var ju
Och Björk är kul. Det är ganska intressant att bara sitta också och låta dem... Låt oss gå på. Du ville ju dit, Victor. Du ville ju dit, sa du på en gång. 평범한 피카는 아니었어요. 이제 미역 갯카페를 가고 좋은 시간 보내고 이제 좀 어두워졌어요. 다음 장소 어디로 갈까? 오늘은 좀 계획이 좀 철저하게 있어요. 그러니까요. 히트를 버틸러 와라. 야. 너 kom ihåg den där kartan och norr det blir ditåt ish. Ditåt ish. Ja. Ditåt ska vi. Det är betryggande. Vi ska hit bort. Jag vill ha någon som tar min stick i så fall. Så att nu ska vi fortsätta framåt en bit och sen ner okay. Till vänster. Sen är det alltid frågan om jag har rätt adress. Alltså, ska man bo i Sydkorea i Seoul ska man ju bo i det här distriktet. Här var det ju liksom, det var lite fart. Alltså, känns det som det. Kanske blir det lite mer ungdomligt. Ja, kanske blir lite. Jag tänkte, jag skulle kunna bo här och parkera längre bort. Precis, och från vårt försök att sjunga K-pop, lyssna på något helt annat. Hip-hop-klubb. Det var många klubbar här. Ah, det är en byggjang i hip-hop-klubben, men inte. Det är lite EDM-klubb. Lille-klubb-klubb. Vi gick inte förbi ett sånt redan. Funky, funky. Funky. Det är live konferens. Ja, det har varit spännande att se några koreanspar. Kanske väldigt intresserad av att se hur det är i Korea och uppleva deras musikvärld helt enkelt. Ja, vi vill ha en lokal live-spelningsbar. Något som inte är K-pop och live. Lokala eller vad som helst. Typ så här open mic night type of place. Ja. Funky, funky! Kolla in här stället. Ball. Lite vår stil. Wow! Victor är mannen med miljö. Victor. Va? Ja, eller hur? Du kan spela gitarr, du kan fixa ljud, jag sjunger. Norebang är tjogi. Du är ju bäst. Alltså just som du låter det här på den här låten, det här är ju väldigt nära det jag. Victor가 포스가 넘치는데요? 그래서 사람이 네. 어디 가느냐에 따라 그 아까 태권도장의 빅터랑 너무 다른 모습이 네. 미역 헤트 카페도 너무 안 어울렸고 여기 Rysningar, det är så bra. Det är väldigt så här, strippad musik typ. Alltså det här representerar så bra typ den sortens musik jag vill göra. Jag har hållit på med musik när jag var
6 år gammal började spela gitarr. Alltid haft ett musikintresse. Det kändes varit kul att bara få höra upp det, ja. Men absolut, det har varit kul att få jobba med. Great guys. Oh, thank you. Yeah, I love you. What's your band called? Your band, the name? Luame. Can you spell it? Okay. 아, 노래 나 좋아해서. 이렇게 적극적인 모습 처음 봐. Yeah, great gig, like that? Yes. Yeah, great gig. Great gig. Thank you. 박수는 패트릭. skrämmer skiten där. Kommer en hårig, skäggig liksom. Galen viking bara, hallå! Jag kollar bara på trummen. Titta bara. Här är ju슬슬 좋긴 좋은데 간 거 아니야? 저 친구들이면 충분히 두고 갈 것 같은데 끝까지 보고 싶죠. 너무 탈출 봐야 돼. 빅터는 나가기 싫어요. 빅터 아쉽죠, 지금? 그러니까요. 계속 듣고 싶은데. 힘 있는 친구였구나. 나 항상 좀 처져 있는 친구였는데. 아, 홍대 제대로 즐기네요, 홍대를. 네. 제대로 즐기고 있어요. 완전 제대로 세 군데나 돌고. 그러니까. Jag är jätteglad. Jag är glad att vi gick dit. Alltså jag tyckte att det var bra också, men jag tror Victor är mest nöjd. Jag är helt uppe i varv. Alltså han sångaren var ju faktiskt... Vad kul att ni gillade. Ja, men det var häftigt barn. Ja, det var den var sjukt. Vad bra. Det var ju nu är jag hungrig. Ja, det är jag sjukt hungrig också. Vad ska vi äta för något? Ja, vi testar på något. Vill inte du äta något med kyckling? Jag vill alltid äta kyckling. Det är min favoritmat. Okay, alltså. Dum fråga. Ja.
계속 돌아다니네, 계속. 아까 저기 계속 왔다 갔다 한다, 네. 못 가게 그러고. 와, 진짜 fortfarande mycket folk ute. Som en julmarknad, typ. Alltså, har ni tänkt på att klockan är just nu 10:30? Oh. Och det är, ja, men affärer är öppna. Nej, men alltså, det här är ju ändå det störaste. Allt är öppet. Vem går och shoppar kläder klockan 10:30 på kvällen? Ja, alltså, kanske de som jobbar hela dagen. Det måste, ja, jag vet inte vem som gör det, men jag uppskattar att tillfället finns. Ja. Oj, vad är det där? Hela stan lever. Jakob, jag hittar mat. Ja. Ja, men det här låter väl bra. Nej, nu. Ja, men det här. Det är där. Kolla osten. Jag ska bara det här. Ja, det. Ja, här blir chicken galbi. Ja, tackar ni. Det är också. Ja, men det ska vi inte ha. Alltså, jag älskar ju kyckling. Mm. Alltså, alla kycklingar. Så det finns ju några olika sådana att prova på också. Tomtat. Mm. Inte fried chicken, alltså. Annars har du duck galbi. Duck galbi. Duck galbi. Mm. Korean spicy chicken. Och sen makguksu. Alltså, jag vill ju prova typ alla kycklingar. Ja, mat. Det var så bra. Jag skulle kunna. Vi har ju faktiskt mycket dackgalbi. Det är sant. Men det är alltid framgång. Ja, det är en gång. Det är en gång. Det är en gång. Hello. 수평률 낮은 프랜차이즈로 들어왔어요. 다 var ju trevligt. Är det också sån här grilla själv ställe? Oj, nu kan vi förstöra maten här. Det luktar ju gott där inne i alla fall. Ja. Var inte det kyckling med eller? Nej, någon annan. Vad betyder det? Eller marinated chicken galbi, fried rice. Eller fresh chicken galbi. Har du... Okej, men jag tänker så här. Vad de rekommenderar, så får vi något riktigt bra. Och så får vi kanske rätt mängd mat också. Ja, men det kan vara bra. Har du vi har in boken med hur man... Ja, här står det. Okay. Det finns en kort som är... Men den är ju så kort. Det kan ju bli fel då. Ja, vi tar den här långa. Kan vi säga hur något kort fel? Ah, han munjangel 지금 나누겠다는 거죠? 추천 해주시겠어요? Haichu. Haichu. Haichu shigeseyo. Haichu shigeseyo. Haichu shigeseyo. Haichu shigeseyo. Haichu shigeseyo. Haichu. Haichu. Okej. Ja, men vi måste ha en meny. Ja, du på en sån här praktisk knapp, alltså det är... Okej. Ja, det kommer att klinga. Det där tycker jag vi borde... Okej. Ja, det kommer att klinga. Det där tycker jag vi borde... Införa i Sverige. Ja. Det här är en bra grej. Korean. Ja. Hallå. Juman bara på adupe. Juman bara på adupe. How you see Gasio? 추천하기로 했는데 아 약속 괜찮아 추천 먼저 하기로 야 뭐 진짜 추천이라는 단어만 알고 여행 가도 진짜 좋은데 그런 그냥 가서 추천 그러면 일단 반반 닭갈비라고 해서 그 오리지널 닭갈비랑 이제 미소원이 닭갈비라고 해서 꿀이랑 이제 간장으로 만든 닭갈비 반반해서 그러면 퍼스트 라면 무슨 네, 오케이. 네, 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 네,
Det är bara det. Det är bara det. Vi är helt fel ute. Fattar ingenting vad du sa. Helt fel ute. Det är vi fått titta. Jag hade gjort en Jakob då. Att han... Vi har haft en totalt värdelöst uttal. Inte ett dugg vad vi sa. Jag vill prova Galbi. Ja, men det är ju det. Det är den här. Ja, jag vet. Den är så stor. Ja, den är så. Åh! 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 Har en fin lite sån här. Kolla, du fick en sån här. Det är bra för dig som spiller lite så där, Jakob. Ja. Jag har inte riktigt lärt mig att äta. Nej. Du är inte så smart.아, 매력 터진다 진짜. 와, 막국수까지. 오. 이거 허비 리스트야. 콜라 인데 데. 왜 리스? 아. 근데 안 누가 다 두게. 아, 비. 아, 손으로. 아, 손으로. 아. 맛있게 또 비벼주시는구나. 진짜 아우 소리 블랑단 소리 버터 앱라서. 아 맛있겠다. 맛있겠다 진짜. 자 세유. 프리카스 앱라. 원래 사실 외국 분들이 닭갈비 되게 뭐 좋아하는 음식인데 네. 거기 치즈까지 나오니까. 난 오늘 정했습니다 점심. 닭갈비. 아 치닭 치닭. 오늘 무슨 거 먹어야 돼? 오늘 해결 해야 돼. 어. 나 대결. 저희가 똑같이 먹어야지. 왜? 칼트. 그래서 좀 이렇게 하고 그냥 서브 샐러드 그거 하고 칼. 그럼 한개가 온다. 천물성의 한개가 온다. 아우. 진짜 아는 맛이 제일 무서워. 제일 무서워. 그래서 야, 타 식기는 생이 포. 몰라. 알았. 진짜 맛. 요면 그거 한번 타게 오스다. 아, 콜라. 아 진짜 감동인 것 같아. 인정, 인정. Det är så här bara. Sonen håller väl liksom mata efter allt det personliga osten. Det här känner jag att det här kan vi äta upp. Ja, det är cheese och cheddar som är men titta. Alltså, det här var ju... Alltså, det här var ju jättebra. Jag känner att jag ska besegra detta berg av mat. Tillsammans med er. Nej, det var utmaning för kvällen. Ja, ah, det var så gott. Ah, dackalbin är säg. Ah, dackalbin är säg. Oh my god. Nej, men det här var... Men det finns ingen sån här. Typ, så här kyckling har jag aldrig ätit. Det är helt... Alltså... Det är typ himmelriket för matälskare, det här landet. Ja, frågan är om det här är det bästa vi ätit hittills. Det här är rätt min toppis nu, tror jag. Det är rätt sjukt. Vad har vi ätit då? Sockerkaksägg. Ja, den var också, det var fan, det var gott det också. Alltså. Ja, men det var inte lika smakrikt som det här, tycker jag. Ja.
Ja, det här var, det var så mycket smaker och så ost. Jag tycker det var gott att utan ost. Smaken av den spicy sidan med osten. Jag börjar bli lite besviken. Ska jag ha ris efter det här? Ja. Han rekommenderar väl fried rice. Ja, men nu börjar jag bli mätt då. Nu är det att vänta på riset. Ja. Oj, nu kommer fried rice.풀코스로 잡수시네. 어우, 저게 볶음밥 펴시키려고 해가지고. 밑에 약간 딱딱하게 알지? 얘들아. 저들은 이게 교육을 따로 뭐 이렇게 하나? 미술을 받나? 리듬이 있어요. 그죠? 어떻게 할까, 마곳? 아, 네, 좋아요. 왜 알아봐? 진짜 안 그립니다. 탱크 방탄 스테이크 하고 있어. 아, 뭐 너무 먹고 싶은데. 와, 맛있겠다. Thank you very much. Hey, det är bra. Vi gör det, va? Precis. Det gäller väl här på tre parker, så äter vi inte. Åh! Oh. Det var inte bra. Det blir som en asiatisk risotto. Nej. Men mamma gjorde alltid risotto. Det var ju ris. Och sen kom jag på att det är inte så risotto gör. Jag vet inte. Oh my god. Men tryck på det här. Ja, det är... Nej, det var... Åh, så gott. Vet du att det här är nummer ett? Ja, maträtten hittills. Ja, annars var det var gott. Ja. Men nu är jag mätt. Så jag satte stå upp. Nej, det är stopp. Och nu är det stopp. Tryck. Ja, det är bra. Men, ja, så vi drar hem efter den här dagen. Åra. Alltså... Sova, vakna, ha en hel dag och sen nu får vi se vad morgondagen blir. Imorgon ska vi träffa Jakob. Och han har ju planerat åt oss. Alltså det är ju, det kommer ju bli kul. Ja, jag vet. Ah, det är inte Jacob Manna, ja. Nu drar vi faktiskt. Ja, glöm inte era haklappar. Nej, jag tänkte gå iväg med det. Tackar för maten och ladda dem inför imorgon. Ja, det gör vi. Helt klart. Det tycker jag. Åh, oh, det var bra.둘째 날은 뭔가 주제가 있는 건 아닌데 엄청 많은 일을 하긴 했어요. 맞아, 맞아. 아, 진짜 올해 거의 진짜 재밌게 웃은 것 같아요. 많이 이렇게 뭐 걱정을 좀 했는데 여기저기 다니니까 좀 뿌듯했나 봐요. 네, 사실 뭐 생각보다 잘했어요. 음식 좀 잘 잡았고 그리고 태권도 너무 웃기는데 생각보다 괜찮았어요. 아, 다음 주에는 이제 우리 제이콥 투어를 가잖아요. 네. 힌트 조금만 주시면. 뭐 맛있는 한국 음식, 아름다운 경치, 그리고 아주 재밌는 액티비티 이렇게 다 포함되어 있는 투어 준비했습니다. 자, 우리 매력 만점 우리 제이콥 친구들 다음 주에 제이콥 투어가 또 준비가 돼 있습니다. 다음 주도 많이 기대해 주십시오.